Hej, jag heter Morgan Olofsson och jobbar på Svenska Röda Korset. Och vi sitter på Arlanda Express, det är ett tåg. Det är ofta en symbol som man använder för att prata om framtiden, om resan. Vart ska vi? Och så här i valtider så vill vi lyfta en fråga som vi tycker är avgörande för vilken destination vi ska ha. Det är humanitet, medmänsklighet. Och jag sitter här med Tobias Billström som är migrationsminister och moderat och faktiskt också passande nog har studerat filosofi. Så frågan om humanitet någonstans är ju en intressant fråga att ställa till dig. Vad betyder humanitet för dig egentligen? Det är väldigt viktigt att förstå att när vi ser våra medmänniskor, när vi liksom speglar in mot erfarenheter och upplevelser, då kan vi också kanske bättre förstå vårt eget behov av att stå upp för de som inte kanske alltid har det så gott ställt. De som kanske är nödlidande, de som behöver ha en medmänsklighet, en hjälpande hand. Det är väldigt viktigt att förstå kopplingen mellan liksom detta med humanism och medmänsklighet. Och filosofi då, det är ju en sak, det är ord. Men ord tarvar någonstans också handling. Själv, vad skulle du säga? Den senaste medmänskliga handlingen som du gjorde, vad bestod den i? Ja, jag gör en hel del saker i min vardag som ju naturligtvis är uppfylld av ämbetet att vara migrationsminister som är medmänskliga. Bland annat då att utforma politik som gör det möjligt att hjälpa tiotusentals människor till en bättre framtid. Både här i Sverige men också på plats nere i flyktingläger i världen där människor har det svårt. I min vardag så är jag bland annat bidragsgivare till UNHCR. Och jag är också bidragsgivare till SOS Barnbyar. Två stycken verksamheter som jag tycker förtjänar att de får månatliga summor av mig och andra också. Därför att de gör bra, konkreta ting. Om vi pratar om politiken, om vi börjar, för tåg är ju också resan ut i världen. Och den världen som vi ser nu, det handlar om människor. 50 miljoner människor som är på flykt undan krig, kriser, katastrofer. Fler än det har varit sedan andra världskriget. Du som migrationsminister då, och när du blickar ut över den världen, vad är det du ser egentligen? Ja, det är ju väldigt, väldigt stora bekymmer som vi ser i världen just nu. Där människor far illa, precis som du säger, så är antalet flyktingar mycket, mycket högt. I det läget så måste vi göra vad vi kan för att dels lindra nöden för de människor som tvingas fly akut från ett land till ett annat land eller från en region till en annan region. Och det måste vi göra ekonomiskt och vi måste från Sveriges sida höja vår röst i världssamfundet och i den europeiska unionen för att få andra stater att också hjälpa till på samma sätt som vi gör. Vi måste ta ut kvotflyktingar från de läger som finns i stater som gör mycket, mycket, mycket mer än vad både Sverige och många andra stater i den europeiska unionen gör. Titta bara på Libanon, ett land som har en yta som är obetydligt större än Skåne som jag kommer ifrån. Men som har tagit emot 1 miljon människor extra på sitt territorium. 1 miljon människor extra. Det sätter liksom fokus på vad det är vi pratar om. Då pratar vi nu om 90 000 människor som tar sig just till Sverige på flykt av de 50 miljonerna. Som migrationsminister, vad ser du för stora utmaningar när det gäller det nu? Det här är ju naturligtvis en utmaning som vi måste möta på olika sätt. Dels måste vi göra det på det viset som statsministern redan har pratat om i sitt sommartal som han höll för några dagar sedan i förhållande till när den här intervjun görs. Och då bad han ju om just det som vi alla måste be om till varandra, nämligen att visa talamod och ha ett öppet hjärta mot våra medmänniskor som förtjänar vårt bistånd. Att öppna hjärtat, det tarvar ju också en handling. Det finns ett antal moderatledda och borgerliga kommuner som kanske är överrepresenterade när det gäller att inte, åtminstone kanske öppnar man hjärtat men inte dörren till en lägenhet till exempel. Vad säger du och vad tänker du om partikollegor som ute i kommunen inte gör det? Det här är ett åtagande som kommer att finnas med oss under lång tid och som kommer att kräva väldigt mycket insatser. Därför att 90 000 personer som ska inkvarteras och få tak över huvudet och dessutom ett stort antal av de här som kommer att få positiva besked på sina asylansökningar. Då kommer att bli nyanlända personer som ska flytta ut till kommunerna och etableras och jobbfrågor och annat. Det här kommer att kräva väldigt stora insatser. Jag tycker naturligtvis att de kommuner som har förmåga att ta emot ska göra detta. Det har varit mitt tydliga besked under alla mina åtta
jag som migrationsminister. Men ibland finns det naturligtvis vissa utmaningar, i synnerhet i storstadsregionerna där bostadsbristen ibland spelar in och gör det svårt idag för människor att faktiskt hitta en bostad. Därför har ju statsministern gett ett tydligt löfte från regeringen om att vi ska bygga 150 000 nya bostäder under nästa mandatperiod. Och då kommer vi kunna skapa flyttkedjor som kommer kunna gynna även de som är asylsökande och de som är nyanlända. Och det kommer vara väldigt välkommet, de här 450 000 nya bostäderna, för att lösa del av den här bostadsproblematiken som spelar in. Vi har pratat om 50 miljoner människor på flykt där ute i världen och 90 000 som kanske tar sig hit. Vad tror du sådär, vad har vi för möjlighet att hantera detta i Sverige och i världen? Gemensamt kan vi naturligtvis göra så mycket mer än bara en och en, och det gäller ju både här i Sverige och det gäller den europeiska unionen och det gäller världssamfundet. Det är solidariteten som måste vara vår ledstjärna. Men med ett öppet hjärta, god portion tålamod, ett praktiskt handlag som vi brukar ha i Sverige i flyktingsituationer historiskt sett, så kommer vi kunna lyckas med det här, med insikten om att det är våra medmänniskor som vi måste stå upp för i den här situationen som vi nu befinner oss i världen. Tack Tobias Billström. Och jag vill passa på att säga till er då att vi är nu framme vid Arlanda Express slutdestination, men vart vi ska tillsammans ta vägen det vet vi inte. Vi på Röda Korset är säkra på att humanitet spelar en roll både för vart vi ska och hur vi ska bete oss på det där tåget som tar oss in i framtiden. Stort tack för att ni tittade.